Sen är det nog många av våra vänner skulle nog säga att blev lite förvånade över att vi helt plötsligt drack mycket cocktails. Jo, men jag och min man Kalle, vi bodde i Vancouver i Kanada i 2 år, 2013 till 2015. Och det var egentligen där som, vi har alltid varit mat- och dryckintresserade. Men under den vistelsen så blev vi så inspirerade av alla små bryggerier, destillerier, vinerier som låg både i Vancouver och hela västkusten i USA. Så vi började nörda ner oss där på vad som producerades. Vi var redan tidigare hade vi gin som lite favoritsprit. Och vi insåg att det var många som producerade det där borta. Sen började vi experimentera lite i köket hemma i Vancouver med att lägga olika kryddor i sprit och se vad det kunde bli. Började läsa mer, började åka runt på de här olika destillerierna. Folk var jätteöppna med att berätta mer, kanske också för att vi kom från Sverige och inte skulle starta någonting där borta. Så vi fick lära oss ganska mycket. Och sen började vi prata med, vi visste att vi ville flytta hem igen. Vad skulle vi göra när vi kom hem? Det här kanske var någonting vi kunde ta med till Stockholm och Sverige. Vi trodde inte det fanns någonting i Stockholm än. Vi visste att Stockholm Brewing Company, ett bryggeri, hade bryggeribar i Stockholm. Vi ville ha möjlighet att göra samma sak fast för sprit. Så vi började kolla upp lite om det faktiskt var möjligt och insåg någonstans där att det nog skulle vara det. Så vi började egentligen, innan vi flyttade hem igen, så hade vi startat ett bolag, beställt en destilleripanna. Sen flyttade vi hem och så insåg vi hur mycket det var kvar att göra. Men har du jobbat med hantverk eller någonting sånt tidigare? Eller Nej, eller kontors? Jag är civilingenjör, men också med inriktning mot design och formgivning och produktutveckling. Och där har jag alltid haft intresset också av att jobba nära mat och dryck och produktutveckling där. Men utbildningen är ju inte alls inom det och jag hade inte jobbat inom det innan. Men jag trillade väl också in lite på samma sätt som ni gjorde. Jag var i Italien och jobbade på en vingård. Hade väl liksom fått ett vinintresse och visste inte riktigt hur jag skulle uttrycka mig. Vad gjorde du när du jobbade där? Då jobbade jag med försäljningen och turismen på den vingården. Men det hade börjat med att jag jobbade i butik, klädbutik i Stockholm. Och sen så började jag fatta tycke för vin och tyckte det var liksom en intressant produkt, jag tyckte det var gott. Så att jag stod lite mellan liksom söka sommelierutbildning eller kanske ta mig in på Systembolaget. För jag tänkte ändå att i butik på Systembolaget, där har jag butikserfarenheten. Så även om jag är ung och inte har någon spritutbildning eller vinutbildning så kan jag ändå ta mig få mycket in. Utbildningar internt här istället. Exakt, sen så står ju de för det. Och när jag stod och liksom valde mellan det så åkte jag på semester i Italien och bodde på den här vingården. Och då hade de en praktikant där från Sverige. Så då väcktes det någon lite så här, okej, men vänta, det här kanske man eventuellt skulle kunna göra. Och han var så här, de brukar ta hit folk på skörden och jobba. Och det tyckte jag lät superspännande, bara rent allmänt. Liksom vara i Italien över vinskörd, det känns så här romantiskt och Sjukt idylliskt och spännande. Ja. Exakt. Och jag var också hade så här halva foten ut från mitt jobb jag hade då. Så jag var rätt redo att hoppa på något när det väl kom. Så att när jag kom hem så sa jag upp mig och sen så började jag jaga de som ägde vingården typ. Men så fick jag praktikantplatsen och flyttade dit i slutet av augusti, dagen innan skörden började då. Men så jag var där tre månader och sen så träffade jag min kille där. Efter typ För han jobbade där då? Ja, han var vinmakaren där. Så vi träffades där, det tog en vecka ungefär. Gud vad härligt. Så svårt. Och sen när min praktikperiod var över så ville inte jag åka hem. Nej, helt enkelt. Ja. Så att jag också för att jag tyckte jobbet var kul och givande. Liksom. Så jag sökte om att stanna kvar. Jag stannade 14 månader eller någonting sånt. Och sen bestämde vi oss för att testa samma grej i Sverige. Så otroligt häftig resa. Så att jag har ingen
utbildning som har med det här att göra. Jag har egentligen inte pluggat något seriöst efter gymnasiet. Jag har tagit filmhistoria. Ja, men det är bra när man ska jobba med vin också. Nej, alltså jag lär mig bara by doing just nu. Men det är ju ett bra sätt att lära sig. Om det passar en. Det känns som det är en personlighetsgrej också. Lite så. Och det känns som att eftersom Andrea besitter så enormt bred, både praktisk och teoretisk kunskap, så kan jag luta mig lite. Ja, men där får du en skolning genom honom om inte annat. Ja, exakt. Såklart. Ja.